Föreställningen om islams ofelbarhet är utbredd långt bortom muslimerna. Detta fick Marcus Birro erfara när han beskyllde islam för att generera terrorister på Twitter. Det som fick mig att höja på ögonbrynen var inte mordhoten som riktades mot Birro. Vi har vant oss att de som kritiserar antingen feminism, islam eller Sverigedemokraterna blir mordhotade. Det är inte det konstiga. Även artisten Richard Herrey fick sin andel av näthatet efter att ha ifrågasatt islam. Han skrev på Twitter att Iran är ett sjukt land med en sjuk religion. Den iranska uttolkningen av islam är, för att uttrycka sig försiktigt och diplomatiskt, sjuk. Richard fällde kommentaren med anledning av att kvinnor inte får besöka större idrottsevenemang i Iran, något som till och med en feminist skulle kunna betrakta som sjukt, om det inte vore viktigare att skydda den fragila religionen islam från kritik. Om religionen i fråga är islam kan inte religionen vara något problem. Vad som helst, men inte religionen. Människor är idioter, religionen är ofelbar. För vad kan någonsin vara sjukt med Iran och dess uttolkning av islam? Jag har ganska lätt att se att religion i sig självt är ett problem, eftersom religiösa dogmer aldrig någonsin behövs för att försvara korrekta hypoteser. Låt oss konstatera att Gud är ett mänskligt påhitt, medan evolution verkligen förekommer. Vad säger evidensläget? Kräver evolutionsbiologer dogmatisk tilltro, eller kan de presentera evidens? Skillnaden mellan evolution och islam går just vid vad som är på riktigt och vad som är en patriarkal regims sjuka fantasier. Med tanke på vad som står i Koranen borde det vara självklart för kvinnorättsrörelsen att opponera sig mot islam. Såvida islam inte är ofelbar förstås, vilken även de mest hårdnackade feministerna verkar anse. Ett problem som aldrig ens kan erkännas kan givetvis inte heller lösas. En religion behöver inte heta islam för att vara öppen för kritik. Religionens sista existensberättigande ligger inte i sin korrekthet, utan i att man faktiskt får diskutera den. Att det finns någon religion som skulle visa sig vara korrekt, eller att någon gud verkligen finns på riktigt, är helt orimligt.